Ja, nu står jag ju här med årets universitetspartner, Kalmar Energi. Grattis och välkomna hit. Tack så mycket. Ni får berätta lite här, hur är känslan nu? Ni har precis fått ta emot priset. Ja, nej, men det var ju första priset dessutom, så att men jättehärligt. Det är ju ett samarbete vi hållit på med väldigt länge. Så men det är extra kul när det uppmärksammas så här också, och vinna är alltid kul. Och vad kommer det här priset ge er nu i framtiden? Vad kommer ni göra nu härnäst? Förhoppningsvis, eller möjligtvis kanske, att ytterligare bredda samarbetet med universitetet. Vi har, Viktor har varit mer insatt i de olika, men jag tror vi har på en stor bredd som vi faktiskt samverkar med universitetet på 3-4 olika institutioner. Och vi ser att det gärna växer.